Oggi siamo con Sara Persson, una nostra studentessa svedese, per una breve intervista su Taormina e sulla nostra scuola. Sara, da dove vieni? Jag kommer ifrån Sverige, Norrköping. E perché hai deciso di venire a studiare a Taormina, in Sicilia? I maj det här året så blev jag bjuden på en resa till Sicilien av mina föräldrar. Och jag älskar Sicilien så därför vill jag komma tillbaka. Och jag har alltid velat åka på språkresa så det passade bra för mig nu. Conoscevi Taormina prima di venire? Nej, jag har aldrig varit i Taormina förut, bara Trapani och området runt omkring. E perché hai scelto di studiare a Taormina? Jag har kollat på foton och läst mycket om Taormina och kände att det är en stad som skulle passa mig. Så då valde jag Taormina. Puoi parlare un pochino di Taormina per le persone che non conoscono Taormina, che non sono mai state a Taormina? Taormina är en ganska liten stad. Väldigt vacker, mycket blommor och smala gator och precis allt sånt som jag älskar. Och precis nedanför Taormina så ligger havet och Isola Bella och allt är jättevackert här. Per quanto tempo rimarrai qui a Taormina? Jag är här i totalt 6 månader och nu har jag varit här i 3,5 ungefär, så lite mer än halvvägs. Tu frequenti il corso di italiano qui alla scuola Babilonia. Puoi parlare di che cosa fai in classe, come sono le lezioni, com'è la scuola? Vi börjar första lektionen 9:30 och då är det mer praktisk lektion. Vi går igenom grammatik och lite så läxorna, och andra lektionen så pratar vi så man får öva på språket. Det är jättekul. Klasserna är på max 10 personer så det blir väldigt intensivt. In queste settimane che hai già passato qui a scuola, pensi che il tuo italiano sia migliorato? Sì, ja, verkligen. Jag kunde ingen italienska när jag kom hit så jag har verkligen lärt mig mycket. Bene, allora un piccolo consiglio, un posto che tu suggerisci di vedere, qualcosa che consigli di mangiare per chi viene a Taormina o viene in Sicilia? Scusa, ma non ho capito. Se puoi dare un consiglio, un suggerimento per chi viene a Taormina su un posto da visitare o qualcosa di speciale da mangiare, qualcosa di speciale da bere. För att Taormina är jättevackert och det finns massor restauranger och kaféer och man kan alltid gå ner till havet och jättegoda pizzor och pasta, självklart. Och sötsaker finns det gott om också. Ok, allora per finire, un tuo piccolo commento generale. Piccolo commento. Nej, men jag tycker att alla ska åka hit och testa på det här. Det är ett riktigt äventyr och helt klart värt att testa. Ok, grazie mille Sara e buona continuazione e Tack. buon Natale. Anche a te. Ciao, Tack. ciao, grazie.